Då var det äntligen dags för lucka nummer 10. Och bakom lucka nummer 10 så hittar vi den här Deadhead från morgondagens bryggeri som ligger uppe i Göteborg. Och Deadhead är ju ett öl som är en Berliner Weisse, fast bryggeriet själva kallar det Candy Weisse. Och det har ju då med att göra att det påminner om ett godis helt enkelt. Och det här bryggeriet i sig gör ju även öl som smakar glass, vet jag numera. Och Jonas Gustafsson på morgondagens bryggeri som startade bryggeriet är väldigt duktig på att göra typ den här typen av öl, smaksatta öl med olika typer av godisar. Och som sagt var, en Berliner Weisse på 4,5% smaksatt med hallonlakris, och den är så då såklart inspirerad av den ökända hallonlakrisskallen som säkert alla känner till nu för tiden. Jag har precis hällt upp ölet här och lite disigt, djupt rödfärgat öl. Och doften är ju såklart väldigt, väldigt mycket hallon som sig bör, och det är en hel del sötlakris och hallon i smaken, men här har han lyckats mer än väl skulle jag säga. Det är väldigt gott och härliga syrliga toner med såklart, och det är en Berliner Weisse. Riktigt bra jobbat, ett öl som jag vet är väldigt populärt från just morgondagens bryggeri, och gillar ni godisöl så måste ni spana in och testa de andra ölen som kommer från morgondagens. De släpper nytt hela tiden och massa spännande grejer. Men som sagt var, Deadhead, riktigt gott. Imorgon är det dags för lucka nummer 11 och det ser vi fram emot. Skål!